Nu blir det trombonträning på Blues, Egremont Russet Blues. Längst ner på pappret finns det lite toner man kan använda och spela vad man vill. Hitta på egna melodier. Först melodin, sen lite eget och sen en melodi igen. Lycka till! Vi börjar på ettan. En, två, en, två, tre. Melodin igen. En, och två, och en, två.